Ska vi se. Anna Wikenius, Yes. sångerska, komponist, arrangör. Bland annat i Congero och Kongero. Bra, Gud. Hasse. Ja. Och Folkavan. Ja. Det var rätt. Ja, det var rätt. Ja, det var rätt. Och det har ni hållit på med första bandet sedan 2005 och det andra sedan 2014, va? Ja, precis. Och Congero, ni har ju Canis Major Music som bokade för USA, Kanada, Mexiko. Och Accord Croix Ja, oui. för södra Europa. Ja, precis. Och nu börjar vi också snart jobba tillsammans med en agent för östra Europa. Okej. Och vilka branschmässor har ni satsat på genom åren? Vomex, väldigt mycket Vomex. Folk Alliance, både i USA, när det har varit i Kanada, men också Nordic Folk Alliance, när man väljer att göra det liksom, mer från nordiska länderna. Vi började, alltså när vi började turnera internationellt så blev det Kanada och framförallt fransktalande Kanada. Så vi har också gjort en mässa som heter Rideau. Som då är för där alla fransktalande länder kan man säga samlas, eller branschen för dem. Ja, men typ då. Alltså våra svenska mässor som vi har, man ska säga, alltså länsmusik eller folk- och världsmusikgalan ibland när det har varit mässaktiga events tillsammans med det. Det ska man inte glömma bort. Det är superviktigt också. Man måste inte bara åka utomlands på mässor, utan det finns svenska mötesplatser också. Och har ni också gjort så att ni la upp en plan när ni började? Ni har ju började med Nordamerika, liksom. Ja, det blev så. Fast det var absolut inte meningen. Utan vi åkte på vårt första Vomex 2011. Och då hade jag precis börjat plugga här i Stockholm. Så jag visste inte vad jag signade upp på. Alltså. Jag var så grön och så jättechockad nästan. Men, och vi hade nog tänkt så här, men Tyskland, för att folkmusik går hem i Tyskland. Ja, så tänkte, och Japan tänkte vi, ja men det är också säkert bra, åka till Japan. Så här. Vi har inte åkt till Japan. Vi åkte till Tyskland. Men av en händelse så började vi hänga med lite musiker från Quebec. Som tyckte så här, men ska inte ni komma till Quebec och sjunga? Och så på så här, vinst och förlust så gjorde vi vår första turné till Quebec själva. Vi snickrade ihop den. Vi jobbade varje dag. Ibland hade vi 2-3 gigs eller workshops per dag. Och kom hem med pengar på fickan. Det var härligt. Och utan turnéstöd faktiskt. Så det gjorde vi helt själv. Vi jobbade arslet av oss. Och funderade, ska vi göra det här igen? Och Kanada är ju enklare att komma in i än att göra USA. Betydligt mycket enklare. Enda gångerna som du egentligen behöver någon slags arbetsvisum, det är om du ska spela på restaurang. Så då gör man inte det. Utan man spelar på andra ställen så slipper man söka för ett arbetsvisum. Men det som liksom hände efter den här självsnickrade turnén, det var ju att en agent såg det och sa, kan ni ordna det här själva? Då kan jag ordna något ännu bättre tillsammans med er. Och så började vi jobba. Men så att Nordamerika var absolut inte planen från början, utan det var liksom en lucky turn som hände. Men efter det så har vi jobbat väldigt målmedvetet och strukturerat. Och ibland har det blivit så, och ibland så har det inte alls blivit så av olika anledningar. Men tror du att det kan vara så att tack vare att ni kom in i Kanada, där det är lätt att komma in, det finns statliga stöd, det finns ganska bra arrangörer som har råd att betala, det finns mycket festivaler, det finns 2 officiella språk som ju har ganska mycket kontakt ändå med USA. Kan det vara så att för att de som jobbar där, den agent som ni fick tag på, hade säkert också jobb i USA? Ja, alltså att man får Nordamerika på köpet på ett sätt. Ja, men precis. Jo, men alltså så var det. Den agent vi började jobba med är inte den vi har idag då. Nej. Utan det har liksom förändrats. Men vi var inte så sugna på USA faktiskt. Av olika anledningar. Kanske ibland politiska anledningar. Så vi valde att fortsätta med Kanada väldigt länge tills det blev en efterfrågan från
arrangörer som hörde av sig till vår agent och sa när kommer de komma till USA? Och så blev det USA sen. Men det var liksom inte något medvetet mål från början. Och nu har det liksom också flyttat ner mot Mexiko? Ja, kanske. Vi har inte varit i Mexiko än, men vi Nej. hoppas få komma dit. Men det är också liksom en logistisk puck. Och sen så, eftersom ni började på det franska språket då, som jag tolkar det, då var det också naturligt att börja jobba i södra Europa, eller? Ja, så där, alltså jag då som brukar vara den som har hand om de franska områdena för att jag har någon slags hemmasnickrad, ytterst begränsad franska som kan uppfattas som charmig för att jag låter som en 5-åring. Så då tänkte jag så här, men absolut, vi ska in i Frankrike. Också för att franska monten och franska branschen är väldigt synlig på Womex. Sådär. Och de gillar också liksom stämsång och sådana saker. Så att tänkte jag, yes, vi ska till Frankrike. Och jag dunkade huvudet i väggen ganska många år innan vi kom in i Frankrike. Det var en ganska svår bransch att liksom ta sig igenom. Och jag tror att jag gav upp efter ett tag. Och då helt plötsligt hörde en ganska stor festival av sig och ville boka oss. Och då vet jag att vi tog ett snack. Så här, okej, men de här pröjsar ganska bra. Det ligger ganska bra i tid. De hade bra framförhållning. Ska vi testa? Ska vi testa marknaden? För det är jätteviktigt. Man kan ha en bild av en marknad, men har man inte varit där, har man inte gjort den, har man inte turnerat, så är det väldigt svårt att veta hur det faktiskt funkar. Så då tog vi en chans liksom och satte av en vecka efter den festivalen och gjorde gigs i samband. För att festivalen betalade så pass bra så att resor var täckta, ett ganska schysst gage var täckt. Och så testade vi en region i Frankrike. Så här, gillar vi det här? Verkar det som att de gillar oss? Kan vi tänka oss att fortsätta? Och det funkade. Så då har vi liksom valt att också fortsätta med den franska marknaden. Och på den, och sen gjorde vi en till festival och då såg den här bokningsagenten oss. Och någon gång när vi hade en riktig dipp på ett Womex, man är lite trött, man känner sig lite skör, alla andra verkar så himla bra, så himla lyckade, man själv tycker att ska jag orka göra det här? Så knatade han fram till oss och sa, hej hörni, jag såg er på den här festivalen. Ni har ju ingen bokare i Frankrike, va? Nej, sa vi. Så det var en sån här jättefin liten boost att få som man kan behöva om man åker på. Och det var mässor. inte första Womex ni var på? Då? Nej, det var inte första Womex. Nej. Vi har varit på många Womex. Så. Men bara som en liksom, tillägg till det. Man behöver testa marknader, man behöver förstå den marknaden i det landet. Man väljer att liksom target och hur branschen funkar där. Men det är också okej att skippa vissa marknader om man inte tycker att det funkar. Man måste inte vara överallt. Välj det som ni gillar och det man tycker funkar. Vi har valt bort vissa länder för att det funkar inte. Eller vår musik funkar inte, eller det är svårt att jobba där, eller det går inte att komma in i infrastrukturen och såna här saker. Så att våga välja bort så man lägger tiden på rätt sak. Fråga. Det har varit lite olika beroende på hur våra liksom, liv har sett ut. Men vi har nog alltid varit 2. Någon gång har vi varit 1 som har åkt på mässorna. Men oftast 2. Nu mer, oftast 3. Så vi kan attacksjunga lite för folk. Som man inte får göra, men vi gör det ändå. Och det är ju en jättebra fråga. Och det är ju väldigt skönt och lyxigt ändå att vi är oftast 3 som jobbar rätt hårt på golvet. Liksom. Och vi har oftast delat upp det i form av att men jag tar de där länderna och du tar de där länderna. Men ibland så har vi också jobbat lite olika med att jag har varit den som har bokat möten i förväg. Och stått och väntat på att folk ska komma till mötena. Det gör de inte alltid. Det gör de absolut inte alltid. Och är man artist så är man liksom...
Ja, det är du som får vänta. Man låter inte Edin vänta. Liksom. Det funkar inte riktigt så. Nej. Förrän efter några år kanske. Så jag kanske stod och tog alla bokade möten och en annan stod i montern på Export Music Sweden utifall att det kom folk som var intresserade av någonting och liksom huckade in dem så. Och någon annan bara gick runt och kollade terrängen liksom och stötte på folk. För att det är mycket folk, alltså det är över 3000 deltagare på Womex. Jazz Ahead kanske är ännu större, Folk Alliance är ännu större. Så att ibland är det liksom, man träffar inte alla, även om de är där. Så. Men jag tänker också att den här långsiktigheten som alla har pratat om, Peder och allihopa pratar om, ni har ändå hållit på sedan 2005. Alltså det är 20 år arbete. Eller 2011 på riktigt. Ja, men liksom, det är ändå liksom bara byggt liksom verksamheten också först. Och sen så har ni kommit in i Nordamerika och sen så förflyttar sig, ni har kört lite i Frankrike och nu pratar du om att ni liksom flyttar er till Östeuropa. För att, och varför har man gjort det valet? Det är för att det också finns en liksom stor tradition av vokalmusik i Östeuropa, eller hur har ni tänkt där? Ja, det gör det, men också för att vi blev kontaktade av en bokningsagent som har sett oss på Womex många år och vi har liksom alltid hälsat och pratat och han har hängt i Svenska Montern ibland för att han ska haft möte med någon artist eller sådär. Så det var han som kontaktade oss och frågade, men vill ni inte komma hitåt? Jo, sa vi. Så. Och sen ska det in i liksom schemat och sådana saker. Men det är ju också det där att man börjar ju någonstans. När vi åkte till vårt första Womex, vi hade ett skivbolag. Liksom, men det var ingen som visste vilket det var. Vi hade ingen agent. Vi hade någon liten flyer som vi hade fått skrivit ut på studieförbundet Bilda för att vi hade inte råd att trycka egna. Vi hade bränt egna demoplattor med musik från våra 2 olika skivor som vi hade gjort, för vi hade inte råd att dela ut riktiga skivor. Så vi hade liksom CD-printer, om ni kommer ihåg dem. Så här. Och sjukt mycket hemmasnickrat alltså. Men man börjar där och sen så eskalerar det uppåt. Vet du, fråga? Nej, men jag tänker också det så, för att lyssna till Peder säger, det här också att våga kanske också säga nej. Alltså, nej men det här funkar inte, vi satsar inte där. För att på något sätt fokusera, att bara det. För det blir ju verkligen så när man kommer på sådana ställen och så är det liksom, på Womex särskilt, så är det ju typ 130 länder där. Så att det är ju liksom, det är nästan hela världen som är där. Så att det är ju en enorm marknad inom citationstecken. Så att jag tror att det är otroligt viktigt att också våga avgränsa sig. Ja, det måste man, annars går man sönder. Apropå att vara hållbar också. Man kan inte göra allt, man kan inte vara överallt. Så. Det jag tycker är positivt, om jag tittar liksom tillbaka från 2011 då, som var mitt första Womex, är ju också att organisationen från... Och då var det inte ens Export Music Sweden som liksom höll i en monter. Nu är det. Nu har vi ett mingel. Jag säger vi, för jag tänker att vi är ett vi. Vi har ett mingel på onsdagskvällen innan då man lär känna varandra. Därför att jag träffar svenskarna i branschen på Womex. Jag träffar dem inte i Sverige. Liksom. Men det är också fint och en attityd som jag tycker att ganska många folk- och världsmusiker från Sverige försöker odla. Det är att man är bjussig och man hjälper varann. Så. Det är inte helt ovanligt att en arrangör säger a cappella funkar inte hos oss. Fine. Men okej, men de kommer till Svenska Montern. Okej, men gillar du fiolmusik? Ja, men du, vi har jättemånga. Och så kan man liksom tipsa vidare om andra kollegor. Därför att skapar vi ett schysst arbetsklimat tillsammans så kommer det komma tillbaks som en win på alla oss och inte se varandra som konkurrenter. Därför att folkmusik från Sverige eller Norden, jazz från Sverige eller Norden, så liksom om det ökar som en genre så kommer det gynna oss. Inte av att så här, nej, Erik får inte mina kontakter för att nej, jag vill behålla dem för mig själv. Så. Ja, och det där tycker jag är superviktigt. För det snackade du och jag om, Peder, när vi hade vårt försnack. Att du upplever att i DJ-branschen att man inte är så bjussig. I Sverige liksom.
Och att det på ett sätt också kanske beror på att den branschen i Sverige är så svag eftersom det finns liksom inte så mycket spelställen, det finns inte så många liksom klubbar i Sverige, utan man är ute och jobbar internationellt, har jag tänkt på efteråt. Ja, att man skapar ett team runt sig som man vill jobba med, och det teamet måste inte vara fullt av bara en bokningsagent och ett skivbolag. Det kan också vara ens frilanskollegor som man sitter och skriver med tillsammans, den där ansökan, eller alltså allt det där man kan göra ihop. Det finns också liksom informella nätverk. Det måste inte vara Export Music Sweden som fixar ett mingel, utan det kan vara Impra eller whatever, eller din alumniklass från KMH som man fortsätter ha kontakt med, eller vad det nu är för någonting. Så att allt sånt är jätteviktigt. En sista grej. Ja, vad mycket jag vill säga som sista grej. Helvete. Nej, men så här, delvis... Måste begränsa det. Ja, jag vet. Jag ska också sluta svära. Jätteviktigt att man jobbar med rätt personer och att man hittar ett sätt att jobba med dem, med sina bokningsagenter som Anna pratade om till exempel. Allting funkar inte alltid. Då måste man också veta när det är dags att avbryta och gå vidare. Även om det känns som att min karriär är över om jag ditchar den här bokningsagenten. Herregud, ingen kommer någonsin vilja anlita mig igen. Det vill de oftast, särskilt om man har byggt upp om man har byggt upp någonting som man själv tror på, som är genuint. 3-årsplanen är toppen att ha, både för sig själv och för bandet. Men också att man synkar sin egen 3-årsplan med sitt band. Därför att man är ju också individer. Sen behöver det inte betyda att den där 3-årsplanen kommer bli exakt så som man har tänkt. Men det är ett mål att sträva mot. Och väljer man att vika av, då är det ett medvetet val. Inte hoppsan hejsan. Så. Och den hjälper en också sen om man tar möten med bokningsagenter till exempel. Okej, men ni gör en festival i Frankrike, toppen. Men kommer ni komma tillbaka? Har ni planer på det? Ja, det har vi. Okej, hur ser er support ut? Jo, men det finns de här typen av turnéstöd. Vi har distribution i de här länderna. Ja, så att man har liksom koll på vad som händer framöver. Det är väldigt bra när man ska boka. Det är bra. Och stäm av era behov, apropå att vara hållbar. Så. Anna, ni har varit ute på turné i 3 månader. Eloge. Jag skulle aldrig klara av att åka med mitt band i 3 månader. Inte för att jag inte älskar dem och tycker att de är fantastiska, men för att vi har bestämt att det är inte hållbart för oss. Vi kan inte vara borta i 3 månader. Funkar inte. Så. Men man lär sig sina egna behov och vad man behöver. Och man måste inte vara uppe till 3 på nätterna på Vomex. Man måste inte dricka alkohol. Man kan avstå från det. Och man kan fortfarande göra business. Man känner sig själv bäst, vad som är ens behov, och så jobbar man ut efter det. Tack Anna. Med de orden att våga ditcha sitt bokningsbolag. Ska vi bjuda upp ett bokningsbolag, tänkte jag. Ja.